Vi säger hjärtligt välkomna, tradinghörnan är tillbaka. Det blir en SPAC-attack. Ett avsnitt helt dedikerat till detta fenomen som de kallar för SPAC. Mm. Hur känns det Axel? Jo men det är intressant. Det har ju varit en väldigt stor ökning i intresset kring de här bolagen. Det har ju funnits tidigare som vi ser här men de senaste tiden så har verkligen fler och fler valt att sätta sina bolag på börsen genom detta. Eh, precis, det, det, det är väl en del av förklaringen. Ja, men, mm. Det här är ju inget nytt fenomen, men det, det är, om man verkligen ska börja någonstans, så är det ju en påse pengar som börsnoteras. Mm. Eh, det kallas ju för Special Purpose Acquisition Company. Och hela syftet med den här påsen pengar, det är att den ska köpa upp någonting sen. Så någonstans kan man väl kalla det lite så här bakvägen in till börsen för att mm. det är en ganska omständig process. Du måste skriva prospekt, hitta investerare. Och liksom för att gå från att vara onoterat till att vara ett noterat bolag, det kan ta ganska lång tid. Mm. Här kan det gå lite fortare. Då kan man klara av alla de där liksom formella processerna Sätta en påse med 100 eller en miljard dollar på börsen och sen kan den bara liksom slå ihop sig med ett företag. Mm. Ganska smidigt. Och, och det finns också i det här setupen som, med spacker som har man reglerat. att du måste ju hitta en merger eller köpa upp ett bolag inom en viss satt period av tid. Ja. Jag tror det är ett år i USA, eller om det är två år. Jag tror det är ett år. Eh, annars så kan man liksom ta tillbaka sina pengar. Det finns ett bolag som heter exempelvis Heck som står för Hudson Executive. Kommer inte ihåg exakt, men jag tror det är company eh, där den handlas typ precis runt 10 dollar och 10 dollar är det man får, kan man få kräva tillbaka liksom. Så att egentligen så handlar den till fullständigt utan risk, vilket är ganska intressant. Ja. Så att, eh, det är speciellt, det är liksom en liten annorlunda grej men just i det fallet med det här bolaget så, så är det lite lägre riskanvesterande. Men det är ett jävligt intressant sätt att se på det eftersom du har en försäkring så att säga i de här bolagen. Om de inte hittar någonting att göra så kan du liksom få tillbaka dina pengar. Ja, men om man är med i spacken när den börsnoterar sig då kan man kanske se det som typ ett sparkonto med option på uppsidan. För du får tillbaka pengarna plus en viss ränta oftast. Mm. Det kan säkert skilja sig om det är ett, år, två eller tre år. Det kan säkert vara olika för olika. för Men att du har det här räntetickandet och sen då, om de nu hittar någonting, ja, då får du ju vara med på den resan när det transformerar mm. sig. Det, det är ju när SPAC noteras. Sen har det varit högt intresse, så priset på den där påsen pengar går ju upp. Mm. Och Ibland kan ju då en krona kosta 1,50 eller 2 kronor eller 3 kronor. Mm. Och då är, är sparkontofunktionen ganska bortblåst. Precis. Vi, kan ju titta, jag tror vi har en slide på det sen, så kan man se lite på hur det ser ut. För... Exakt. Vi kommer in på Det Men det ja. intressanta här med statistiken... Det Här har vi ju ett bra gäng år tillbaka. Är nytt fenomen. Det var lite hett het innan finanskrisen 2006-2007. Då sig en del. Sen har det nu de här senaste åren kommit upp i popularitet igen. Förra året, 2020, det var väl då det boomade det. Mm. Totalt sett så restes ungefär 85 miljarder dollar via vanliga IPO'er förra året. Så det här var ju liksom vanliga bolag som kom in till börsen. Och hur mycket de tog in i kapital. Och sen om man ser då till de här SPAC:sen så restes 82 miljarder. Mm. Så det är otroligt mycket pengar som restes förra året, mm. som nu då måste liksom hitta någonting att köpa upp. Att man kan ju liksom förstå att det är ganska högt intresse på att köpa bolag mm. när det ligger så här mycket pengar nu då noterat på amerikanska börsen. Bara om vi tittar liksom på om man tar bort SPAC-IPO generellt eller i den här grafen så ser man att även bara antal IPOs, hur mycket pengar som rests under 2020, är också ganska högt som man ser i snittet. Så att det har ju varit ett stort intresse av att sätta bolag på börsen nu. Ja. Um, och jag kan tänka mig det kan vara folk som tänker att ja, men pengar är billigt nu, det kanske, inte är, det kanske är, vän, det är på väg att vända och passa på medans mycket pengar finns att skicka ut det på börsen och få in kapital. För det är ju det som ja, ja. börsen handlar om i egentligen, att kunna resa kapital till ett bolag när man behöver det. Liksom, så att, ja. Exakt. Och det här är 2020. Mm. So far, två månader in, 2021. Mm. 38 miljarder. Dollar ja. i SPACs 2021. Så att den här eh, liksom hysterin... Den ser ut att fortsätta. Det ligger någonting i det du säger. Mm. att eh, ja, men Om vi kollar till våren. I alla fall, pipelinen på nya bolag in till börsen, både i Sverige men också internationellt, den är rätt hög. Det är många ja. som vill dit och det är många som gör det via sån här SPAC-fenomen. Nej, men klart, man ska ju passa på medan pengar är billigt. Liksom. Om man tittar lite på, jag menar, ja räntorna ser ut att vara låga länge, men inflationen har tickat upp lite, långräntorna har börjat gå upp. Det kan vara så att det finns indikationer på att räntorna kanske inte sänks mer, de kanske inte är flat. Mm. Men liksom, det ser ju ut som att de är på väg uppåt ja. på lite längre sikt kanske. Så att... Men fortfarande från en väldigt låg nivå. Så... Det är extremt låga ja, ja. nivåer. Räntorna vi har är ju helt... Ja. Ja. Men i vilket fall, SPACs, då, den här påsen pengar som börsnoteras, den kan man säga konkurrerar lite med en direktnotering. För det ligger ju i börsernas intresse att fler bolag ska in på börsen. Det är ju så de tjänar pengar. Det ligger ju i, våra, i vårt intresse också som investerare, att det finns fler bolag. Så det är ju rätt kul med börsnoteringar. Men en direktnotering, det är ju kanske Spotify det mest kändaste exemplet. Slack gjorde ju också 2019. Men Spotify, de behövde ju inte resa kapital. Så de kunde ju bara hoppa rakt in på börsen 2018. Mm. Liksom, eh, minska de här formaliga processerna och ha alla, allt för mycket rådgivare och allting liksom, mm. omkring. Och det här vill man ju givetvis då från börshållsätt göra det så enkelt som möjligt. Men i vissa lägen så behöver man ju resa pengar mm. eh, och då kanske SPACs kan vara ett intressant sätt. För där har de ju redan lyckats resa kanske 100 miljoner, 1 miljard eller vad de nu sitter på och så kan man bara slås ihop med ett annat företag. Vi har faktiskt tre andra bolag som är lite kända som har gått in vid är Det är vi Kings, Virgin, Virgin Galactic och ja. det här bolaget, lastbilsbolaget Nicola. Det är också tre bolag som har gått. De här tre har gått till börsen vid SPAC. Exakt, och vi kommer in på några ytterligare sen. Men, men det som är intressant är att det här fenomenet är än så länge ganska okänt i Sverige. Numera dock så har Nasdaq sedan första februari möjliggjort för att SPACs ska kunna noteras även på den svenska börsen. Det här var vad jag kunde hitta information kring det. Alltså typ regelverken för vad de här SPACs är, hur de behöver förhålla sig. Och 90% av det liksom sourcade kapitalet behöver ju vara dedikerat för ett uppköp. Och Sen då är det inom 36 månader, mm. så far som jag har hittat. Sen kan de säkert liksom hitta egna varianter och göra det både kortare eller längre. Mm. Men, men det är väl däromkring. Då. Så typ tre år har de på sig att hitta pengarna. Och om de inte hittar, ja, men då skickas det tillbaka plus någon viss form av ränta. Så att den här sparkonto med option på uppsidan är, mm. är väl ganska bra jämförelse. Så det här bäddar ju i alla fall för att SPACs kommer att dyka upp även i Sverige. Mm. Och, och om man har lyssnat till noteringschefer och liknande i Sverige så låter det som att det är ganska nära därpå. Ja. Så det är spännande. Ja, precis. Vi får se mm. när det dyker upp. Men tillbaka till USA. Mm. Du hittade den här bilden som var ganska intressant. Det här visar mm. avkastningsbuckets innan under tiden det har kommit ett announcement av att den här SPACen ska merjas och sen efter. Alltså, och jag tycker lite att man ser här att det är väldigt mycket spekulation i SPACs. Eh, ja. Speciellt då när det säljs på efter bolaget uppköpt för att själva SPACen är ju det som folk är intresserade av, men inte så intresserade av att äga bolaget som sedan köps upp. För då kan man ju gå vidare till nästa SPAC istället. Ja. Om man tittar på det här så förstår man att absolut så är det liksom fallet. Vissa går ju bra som du ser långt efter den mörkgrönaste stapeln längst till höger. Det är liksom, många går ju väldigt bra, men du löper också en risk att många går väldigt dåligt. Ja. Så att Det är poppis att hitta nylistade SPACs vara med där, pre-merger, liksom, och, och kanske till och med sälja innan, innan äh, äh, det röstas igenom att de ska merga med ett bolag. Ja. För det är där kursrusningen börjar. Vi ser att det är mycket gröna, även om det inte är mörkgröna, men mycket grönt i själva eh, tidig fas innan. Mm. Det är mer ett själva... safe bet liksom. Du får ja. avkastning, kanske inte lika mycket, men du riskar inte lika mycket på nedsidan. Ja. Ja. Du har den här optionen på uppsidan. Men eh, så att det som är värt att ha med sig, det är en extremt hög spekulation i de här bolagen där kraftiga kursrusningar både uppåt och neråt. En sak som man kan ta med sig med den här då, alltså att antingen, antingen är det så att spacken blir för högvärderade innan merger för att det är mycket spekulation. Eller att de går ner efter mergen för att folk är inte är intresserade av att äga bolaget som merges med. Och då kan det vara så att bolaget, att det faktiskt kanske finns ett läge att köpa in sig efter mm. folk bara säljer av för att bolaget faktiskt kanske är ganska bra ja. där. Men folk bara lämnar för att de vill lämna för att de vill äga spacken. och inte ja. bolaget. Så att där kan man ju se det. Äger man inte sedan tidigare och så kan man kanske vänta till efter mergen och ta den när den går ner igen. Mm. Många av de här är också så här påverkade. Du har ju ark från USA och Katy eh, Woods, tror jag hon heter, om jag säger rätt namn. Det är väldigt mycket sånt. Vad, har vi så här, vad heter han? Chamatt? någonting, yeah. eh, som är såhär Spack Jesus. Yeah. Eh, så att det är mycket, mycket <laughs> sånt eh, kring det här. Så det, det blir ju liksom... Ja, med det. De här påsen pengarna har ju ofta någon form av management eller team som ska försöka hitta de här fantastiska bolagen att slås ja. ihop med. Och det är de som blir heroes och rockstars. Exact. Som man bettar för. Yes. Ja, så att, eh, det man kan ta med sig helt klart är att det är otroligt mycket spekulation kring de här spac Och eh, ja. Det du säger är väl lite second level thinking. Att det inte bara hängt på spekulationen. Kanske se efter, finns det lite fyndköp att göra? Om det nu blir alldeles för stora flöden ut. Exakt. Men några av de populäraste, du var inne på den här Rush, Rush Street Interactive. Det var den här DMY Technological Group. Det här var alltså SPACen som sen blev då Rush Street. Mm. Det är ju online kasino eh, Eh, både sports, eh, kasino, sportbooking och eh, casino. Mm. Så Typ en Kambi-konkurrent, antar jag. Eh, sen har man Live Oak, som blev Danimer, det här bioplastbolaget. Mm. Oak Tree Acquisition Corp, det var väl en av de kanske kändare och populärare i Sverige. Yep. Som blev den här Hims and Hers och Kensington Capital som blev Quantum Scape. Och Alla de här är egentligen ganska heta sektorer. Mm. Man märker att det är kanske är den inriktningen SPACS letar efter. ESG-stämplat eller bara allmänt väldigt heta sektorer. Ta mm. att QuantumScape, det är ju, eh, batterier, el elbatterier för att tillgodose hela den här elbilsruschen. Online-gambling, superhett. Hela USA öppnar upp sig för eh, online-sportspel. Eh, Bioplast, eh, hims och eh. Och vi ser ju här kursutvecklingen. Ja. Otroligt spekulativt, framförallt då i samband med att de här har slagits över. Det här är ju alltså bolagens utveckling, inte SPACs utveckling, utan det här är ju det som har hänt efter när de har blivit riktiga bolag. Och det har varit en otrolig rusning och sen lite som du säger, många som bara skeppar av för att nu har de varit med på resan. Exakt. Eh, och jag men, jag menar så här, det kan ju absolut vara så att bolagen var övervärderade för att det var så mycket intresse. Eh, men de här bolagen har också fått samma sätt som ESG har fått stryk så har det här också fått ganska mycket stryk bara i sentimentet kring det. Liksom. Jag vet inte ens om HIMS har lämnat sin första rapport exempelvis som noterat bolag. Det finns ju säkert lägen där många, där det är väldigt spekulativt. Fine, det kan gå upp för mycket på ovansidan men det kan också gå ner för mycket på nedsidan om det är väldigt mycket spekulanter och folk som inte, eller investerare som inte riktigt bryr sig om vad bolaget gör utan bara är där för att köpa aktien. Så att, Um, som, vi, som vi snackade om, Jag menar, det, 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 finns, det finns både lägen pre-IPO, pre-merger och efter-merger. Pre efter här kanske man kan tajma lite mer. <laughs> nu kanske Timing Market är lite större än Timing Market här. Ah, <laughs> Ja. Nej, men det här är några av de konverteringarna. Och vi pratar ju om liksom hundratals SPACs som finns ja. där tillgängliga. Det var ju som sagt då 82 miljarder som restes förra året, 38 miljarder redan i år. Här är några av de mest ägda på Nordnet. Och framförallt då är det Churchill och eh, Alusa. Det är ju de som är SPACs fortfarande, men har nu annonserat. Mm. De kommer att gå ihop. Ta Churchill. Capital Corp 4 får man ju notera. Alltså det finns tre före denna och det finns ett gäng efter. denna. Mm. Uh, och här ser man liksom kurs... otroliga spekulationen kring att när de annonserar och så bara får du den här enorma rusningen. Och sen någonstans vaknar en del investerare upp och inser att nu har vi nog tagit ut lite för mycket. Ja, alltså, och Det jag tänker med såna här... Jag menar, du trycker ut sjukt många spacks. Det är ett bolag eller en förvaltarkluster som... som funget måste hitta ett bolag och gå samman med eller köpa upp. Till slut så, det kan inte finnas så många bra bolag så alla SPAC kan gå upp 400%. Nej. Det är väl lite skillnad mot en vanlig IPO där bolaget själva tycker att nu är det läge att gå till börsen. Nu, är, nu anställer vi folk för att hjälpa oss att sätta oss på börsen. Här är, det. Här är en påse pengar, hitta ett bolag inom ett år, annars måste vi lämna tillbaka pengarna. Ja. Så att, det finns många bra spac men alla kan inte vara bra. Det är omöjligt. Och Det här klassiska tipset att läsa på och förstå vad du köper. Det går inte att göra på en påse pengar, för din, din påse pengar är the end of the day. Så innan någonting har annonserats, det är ju spekulativt i sin natur. Och eh, ja, som många spekulationer har slutat förut, är det ofta i någon form av krasch. Men det ja. finns en del som lyckas liksom nappa upp och hitta några bra bolag. Mm. Loose Energy har ju nu mergeat, eller ska med det här norska. Äh, också, jag tror att det är batteriliknande eller äh, någon form av energilagringsbolag. Alltså, mm. Heta sektorer, framtidssektorer, som om de nu lyckas med sina mm. lösningar kan vara superintressanta. Men... Men det är ju Spekulation. Alltså, ja, alltså, det, jag tycker att det är jättekul att vi kommer bolag till börsen. Liksom. Det, det är roligt om... Ja. Det är... Man vill investera i något bolag och det kommer till börsen. Det är ju jättekul. Liksom att man kan bli delägare för att man kanske inte kan komma åt det som, som eller någonting. Det, det är kul. liksom yep. Men, ja. och På tal om det här Chamatt, Han SPAC Jesus. Här ser vi ju <laughs> Social Capital. Det är ju de som han står bakom. och Vi hittar ju bara liksom tre stycken på den här listan. och Det är femte, sjätte, det är fjärde. Och det finns ett gäng andra där omkring det är otroligt intressant. Det definierar väl kanske lite eh, den riskvilja vi ser på börserna just nu. Mm. Den ser ut att fortsätta 2021. Det ska bli sjukt spännande att se när, och om, det kommer lite SPACs till Sverige. Mm. Vilken form de tar. Jag tror inte de kommer kunna resa 82 miljarder dollar. Men det kan säkert bli en hel del intresse kring det även här ja. i Sverige. Ja, det kan ju vara så om, man, om, man, om inflationen inte tar fart, och man skjuter räntorna framåt. så kan det vara att de passa på okej, okay, nu var det nära att den gick upp så nu kör vi på ännu mer. Det kan ju hända liksom, varför inte? Ja. Ja. Ja, det är en fantastisk värld vi lever i. Det här var ett eh, tradinghönan avsnitt dedikerat till SPACs. Vi fortsätter diskussionen i kommentarsfältet. Vad är dina tankar och idéer kring SPACs? Har du varit med i några så dela gärna i kommentarsfältet så fortsätter vi det därifrån. Axel, kul att ha med dig som alltid. Tack. Vi ses och hörs igen framöver. Ciao!